Tjenare mina vänner och välkomna till Pokémon Shield här på kanalen Mustaching. Det är jag som är Danne och vi har fångat allihopa nu. Holy lamoli, jag tycker att jag fick knappt som vanligt. Men vi har fångat allihopa, vilket jag tycker är helt bananas. Riktigt, riktigt coolt. Och, men ska jag snarare säga, vi fick däremot veta nu att vi har ett uppdrag. Och jag bara, what? Vad är det som händer? Leon vill vi träffa upp honom här. I Weedon Stadium. Så jag vet inte vad det är, men jag tänker att det kan vi göra en video på och kika på. Jag vet, ja, jag är taggad på att köra med Pokémon. Det är det vi kör överhuvudtaget, så det är lika bra att man kör igång. Vi gör våran grej. Ni verkar ju taggade i alla fall, så jag är taggad. Så let's go! Så skjut de här städerna. Jag knappar runt i själva städerna i sig. Så nu ska vi se vad som händer här borta i Weedon Stadium. Ja, jag hoppas att vi får battla igen. Jag gjorde ordentligt team. Just det, det är här jag ska börja. Jag glömde faktiskt bort det. Jag gjorde ordentligt team här. Vi har med Smörgås, vi har med Lycanroc, vi har Mr. Blobfish som jag ska utveckla, var tanken. Och så har vi med Appleboy, som kanske inte ska vara med i teamet egentligen. Så har jag Rainbow Dash och så har jag Dino. Den är bra. Bra. Det är hyfsad blandning, tror jag. Jag skulle ha haft några till types, men för de här är bara en type. Och den där också i och för sig, men vi ska utveckla en, Mr. Blobfish. Jag glömde bort att jag ska göra det. Jag har som förberett den här videon och tänkte att det här ska bli jättebra. Det här kommer att bli bananas, tänker jag. Jag vet inte vilken level han utvecklas med, men vi ger honom sådana här. 51 utvecklas han då. Det? Det är något till. Utvecklas han i 54. Åh! Det kommer bli Lunala, va, tror jag. Vi får se. Va? Mr. Blobfish håller på att utvecklas. Bam, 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 bam. Way! Åh, den är cool. Din Mr. Blobfish utvecklas till Lunala. Wow. Vem kunde tro? Moongeist Beam. Ooh, den är inte, jag vet inte vad det är för attack, men den lät ju fräck. All right, så nu har vi Mr. Jag ska faktiskt lära en attack till den här, tänkte jag. Jag vet inte vilka attacker som kan vara bra här, men det är Mr. Blobfish måste lära sig någon sorts attack. Som kan vara lite spännande. Is. Nej, det har vi redan annat. Vi har några is. Vad har vi annars? Vad kan vi lära oss? Will-O-Wisp. Fire. Nej. Vad ska vi ha för någon cool? Jag skulle ju haft någon bra Shadow Claw Ghost. Det är lite fräckt. Är den bra? Vi får kolla. Jag tar bort teleport. Splash! Jag tar bort splash. Jag tar teleport. Nej, jag ser på det. Poison, cannot learn. Round. Ghost Hex. Nej. Nej, men vi Phantom Four, det är också Ghost. Mycket Ghost-attacker i och för sig, men det är lite coolt. Flying? Whatever. Vi köper en Flying. Det blir jättebra. Jag bara lägger in en ny grej. Vad ska jag teleport för? Bort med den! Stopp och belägg! Bort med den bara! Så enkelt var det. Okej, nu har jag lärt mig någon ny attack i alla fall. Det blir jättebra. Det kommer vi. Nu kör vi. Leon! För tusan Leon! Eller han sa, det var med Stadium som vi ska träffa honom, tror jag. Så. Där är han! Hej! Hej, Danne, du gjorde det! Hej! Följ med mig till Battle Court. Vi kan prata där. Är du redo? Visst är du redo? Vet du vad? Vet du vad? Jag sparar. Jag sparar. Bara för att. Inte för att jag tror det spelar någon roll egentligen. Men vi gör det ändå. Danne, du gjorde det! Följ med mig in, vill du battla? Eller inte battla. Tihi! Vad ska hända? Jag har ingen aning. Det blir asbra. Jag har ju med Smörgås i alla fall. Och Smörgås är min starkaste som är level 91. Det är så roligt. För jag har ju inte satsat på att levela upp några Pokémon egentligen. Jag har ju bara kört på. Och sen så har de bara levelats upp. Så 91 blev den min starkaste. Det är bra. Hej, alla här? Wow. Hej, Danne! Du blir också kallad hit, eller? Men oj, vad många gymledare. Ja, det är sjukt många starka Pokémon-tränare här på samma ställe. Det är jättegalet. Det här kommer bli jättehäftigt. Och jag är upptagen med mina studier, så jag sa faktiskt nej till Lee först, men nej, han ger inte upp verkligen. Ursäkta om jag stör er två. Ni kan lämna resten till oss, tänker jag. Och det är du som är Avery, eller hur? Från Master Dojo. Ja, precis. Ja. Det är, just det, du är kompis till Champion och bror till gamla Champion. Ja, just det. Elegant minne måste jag säga att du kommer ihåg mig. Elegant, va? Ja, jag har tränat extra mycket sen jag blev besegrad i förut, skulle du förstå. Om
mina efforts så har blivit reward ordentligt. Så ska jag se. Du tittar nu på den som är nya ledaren för Psychic Gymmet i världen. Men det är ju jättehäftigt. Grattis, säger jag. Ja, precis. Det är bara mindre division, vill säga. Eller de andra var det. Men samtidigt så kommer jag bli bäst i världen. Så prisa mig! Prisa mig bra! Gör det ordentligt. Men det är ju jättehäftigt. Hoppas verkligen att du kan träna och bli Major Division-tränare en dag. Åh! Åh! Du kan vara säker på att jag kommer göra det. Jag är bäst i den här alla tävlingar jag har varit med i, kan jag säga i slutändan. Ja, och jag brinner verkligen upp med det här. Det låter jättehäftigt. Och ska vi veta alla igen? Är det så? Vad alla starkare? Det ska vara kul. Jag vet inte hur stark jag är. Det är inte alla mina team som är jättestarka. Ja, det är precis det jag vill höra. Så allihopa. Vem är det där låter er vänta? Först och främst vill jag först bara säga tack för alla som kom hit när jag kallade hit er. All right. Absolut. Jag ska förklara det här i person. Jag är säker på att ni kunde höra vilken bra idé jag har. Ja, eller hur? Titta på den här grabben liksom. Kommer bli alldeles seriös vid en gammal ålder liksom. Vad är det stora idén liksom, Leon? Ah, just det. Starta inte nu, Leon. Ja, jag försöker verkligen här. Så här, jag spenderar hela mitt liv att battla med mig själv och försöka bli den bästa tränaren någonsin. Och sen såg jag hur Danne blev så stark när han battlade med, tillsammans med min lillebror, Hopp. Som också har vuxit så mycket. Ah, jag vill verkligen bevisa mig själv hur stark jag kan bli om man battlar med sina riktiga rivaler. Så många, många karaktärer jag gillar. Ja, precis. Och jag sprungit in i ligan och just, nu när jag tagit över att, nu ska jag kan läsa det nu. Jag har tagit över att ligan nu från Chairman Rose. Och jag vill nämna att vi ska ta ännu mer vackra battles här i Galar-regionen. För både med anledningen att jag har kallat hit allihopa för att berätta er att. För er att. Jag ska nämligen säga så att Galar Star Tournament är nu öppet. Galar Tournament? Va? Förstår han inte att det är jättedrygt att ta hit folk i hans nonsens? Ja, just det. The Galar Star Tournament kommer vara det stora tävlingen för att eliminera tournaments i multibattle-formatet. Just det, jag vill alla att ni ska para ihop er med den starkaste tränaren ni kan tänka er med. Och pola ihop er kraft och arbeta tillsammans för att ta igen hela turneringen. Ja! Wow! Yeah! Wow, ska vi göra det nu? Du kan hitta någon som du kan vara part med i turneringen. Ska jag välja någon, vem av de här som helst? Kan jag ha bollkillen? Åh, oh, jag kan gärna rulla kring mig. Jag vill inte rulla kring i battle lite. Okej, så jag har en ganska bra jämn, alltså blandning. Jag tänker mig att de har ju som sina alltså, jag har inte så mycket. Vad har jag för något? Jag ska kolla. Jag har ju då Fire, Rock, Psychic Ghost, Steel Fighting, Water Fighting och Dragon Flying. Jag har ju som ingen gräs egentligen. Jag tror att Keldeo har ju en gräsattack. Nej, jag har som en gräsattack. Var ingen som hade det? Nej, okej, jag har ingen gräsattack. Okej, jag skulle kunna vara para ihop med gräsbuggkillen kanske. Jag har ingen fairy också i och för sig. Beat kan vara trevlig. Nej, men visst. Vi kör med dig. Jag ska gå upp med Nessa. Möts vi kommer vid. Okej, jag får välja. All right, men då väljer jag väl Hopp då. Åh, det är Hopp! Det är det! Åh, Lia är ju så rolig med turneringen alltså. Okej, jag fick inte välja här. Jag trodde jag skulle faktiskt välja. Whatever. Jag trodde jag skulle battle upp med någon, men Danne! Om du inte bestämt dig part, du kan vara med mig kanske? Absolut. Jag ville vara med dig ändå. För han är också random. Han har en massa random grejer, så. Var det? Ja, vi går till receptionen nu och registrerar oss. Absolut. Det ska vi göra. Men om jag ska börja med någon cool, kanske. Jag vet inte hur starka alla kommer vara nu heller i och för sig, men... Ska jag börja med Dino? Dino är cool. Bara 65 i och för sig. Ska jag level upp Dino? Ska jag ge honom en liten level up? En liten XP candy? Let's go Dino. Här får du bara BAM! Ja! 66! Det är bra det. Det är bra det. Jag bara smackar in! Jag har 58 rare candies. Alltså när man klarade av hela förra
hela förra Pokédex. Det finns så sjukt många sådana. 50 stycken tror jag. Jag har aldrig använt dem nästan. Jag kan ju använda dem för att få upp typ smörgås till max level, men jag pallar inte. Ja, så du har valt en party. Vad bra. Här, gå in i en entry här. Okej, bra. Jag är teamregistrerade. Vi registrerar Hopp och dig som partner. Är du redo? Absolut. Vänta, hur många får jag ha? Är det 3 som jag ska med mig eller 5 stycken? Oh, snap! Låt mig introducera alla som varit med. Okej. Hopp och Danne, vi möter Milo och Nessa. Vi möter dem först också. Då ska det gräs och vatten då. Okej. Okay. All right. De Leon och Rian kommer vara i slutet. Pioni är med i för sig, det är lite kul. Och så var det någon frågetecken. Vilka är det då? Den här kan ju i för sig en... det är bra att liken var på min andra start, den kan bli strykt. Den har ju... Det är gräs... Den har ingen eld med dig. I för sig. Det är vatten, gräs... Men elektrik har ju du där, så det kör vi. Det är jättebra. Oh, vår första point, Milo och Nessa. Var ingen pushover? Nej. Det är lugnt. I'm game, yo. Vi fixar det. Let's go. Inga bekymmer. Nu ska vi se vilka modiga trädare som kommer mötas i första matchen. Danne och Hopp versus Milo och Nessa. Wow, so nice. 5-2-5. Ja, just det. Jag skulle battla champion team i första rundan alltså. Ganska otur liksom. Lägg av nu, Milo. Berätta, säg inte att du ger upp direkt. Tillsammans kan vi vinna vem som helst, även om det är våran champion. Ja, du kan säga det igen. Jag ska inte ge upp. Visa lite confidence. Var lite mod, va? Det kör vi. Tro på dig själv. Jag och mina Pokémon så blir mycket starkare sen gym challenge. Men vilka levlar de är? Jag har inte kollat upp alls på det här, så det här blir spännande. Låt oss... Du ska visa nytt hopp. Ska surprisa dig. Det här kommer bli galet. Absolut. Wow. Vad är det för stryk nu? Om de inte blev 100, då är jag kört. 75, det är också lite svårt faktiskt, va? Yeah! Battle on! Let's go! Pap. Okej, absolut. Det är bara 3 stycken. Oj, det är mina 3 översta som jag får välja då. Oj, jag har tänkt på det. All right, let's go. Dina vattenpokémon och mina pokémon är jättebra i kombination, Nessa. Jag ska släcka alla eldar som kommer mot vårt område. Let's go. Yes. Hurricane, är det bra mot båda? Det är 72, oj då. Get Dynamaxa, vi Dynamaxar, let's go. Ta bort... Vi nätter ner en först, så vi tar bort den tror jag. Smart att ta bort en så det bara en kvar. Dynamax, let's go baby! Yes. Very big. Du är levelat upp eller det igen? Pow. Fake out. Det finns inte då, va? Nej, inte den stor eller? First impression. Nej, double! Double it. Oh my god. Ah, det är bra. Det är samma i alla fall. Hopp, du är galen. Max Airstream! Yeah! Epic! Jag behöver XP också då. Behöver XP. Fainted, let's go! Yeah! Got them XP! Det är awesome. Apple boy level också upp, det är bra. Den är 78 också i och för sig. Sherim! Sherim, hello! Jag kommer att känna ner alla de där gräsarna först, tror jag. Vi tar bort dem, tror jag. Go! Double... Men kom igen, double... Hopp, vad gör du? Stopp! Max Airstream! Yeah! Kom igen, yes! Nice! Awesome soul!
Nej, inget sånt där. Det är bra i double teams, varför blir av med en Pokémon i tiden, tycker jag är bra. Liquidation? Ja, men... Double. Bra. Oj, så spännande. Oh my god. Vem ska vinna? Nu gräver jag djupt för mina vänner. Vi ska växa tillsammans och nå vinst. Absolut. Appleton? Åh! Som äppelpaj. Saishan. Oh, just det. Du tog Saishan, ja. Nice. Intrepid sword. Right. Bah. Yeah. Det var den där Max Wyrmvinden också. Vi kör för varje efterhand. Varför inte? Oh, det är Dynamax. Nu kör vi Gigantomax. Dags att skörda vinsten. Nej. Nej, du Milo. Det blir ingen vinst för dig inte. Nej. Wow, I like it. Yeah. Den har en rolig form också, kul. Let's go. Take it down. Du är snabbare med, ja. Behemoth Blade, snyggt. Gjorde det också, eller? Hoppas jag. Han gjorde det, snyggt. Oh, my boy! Strong, very strong. Bra. Super easy. Very nice. Det är bra att få massa XP här, för jag har inte så många höglevelade gubbar. Nu var inte det här super effektivt mot den här däremot, så att... kanske inte var den bästa attacken. Det var kul att göra någonting annat. Det är en annan sorts attack, tänkte jag. Emergency exit? Ja, just det. Den har lite liv. Byt inte automatiskt, kanske. Hej, toppa pex! Tjena! Det är lite nu igen, eller? Japp. Det är tur det. That's the rule. Det är så vi jobbar. Alright. Thunder punch. Let's go! Sword dance, my boy, hopp, my boy. Thunder punch. Wow, ja, den är stark. Liquidation, kom igen. Aj. Igen, antar jag. It's what I can do, Saichan. Yes, det är bra. Du får in jubben också, antar jag, eller? Inte så direkt. Kolla vad XP. Alla levlar upp, det är vackert. I like it a lot. Ah, jag ser ingen kvar. The little boy is here. Ah, vi tar ner han. Inga bekymmer. Ta en hurricane, let's go. Crunch! Oh my god! Yeah! Hopp, det är så bra! Så nice! Så skevt. Kolla. Oj, vad vi levlar upp, det är råbra. Hurricane. Can't do it. Nothing to attack. Vända sista droppe ska jag få ner under ytan. Oh, Jesus. Dreadnought. Ooh. Synd att du inte kan Gigantomax. Det hade säkert gjort om man hade tagit ner den först. Ja, men Thunder Punch. Tror jag tog en... jag gick faktiskt in innan jag började vidare, för jag gav den Thunder. Så jag vet hur jag gjorde det faktiskt. Det var nice. Jag tänkte att det kan vara en bra kombination med en till gubbe. Annars har jag Thunder på min Lycanroc också. Men den är ju så dålig mot vatten, va? Tänk om jag mött Moonblast. Den ska vi kanske ta. Det ska vi nu göra. Jag vet inte bort. Eller? Jag vet inte bort den, okej. Jag vet inte om Fairy attack. Jag hade ingen Fairy, mitt team var bra. Jag tänkte att det är någon som saknade sig en Fairy. Jag har ingen Fairy attack, tänkte jag. Nu har vi det. Hej, typ för mig. Vet vi inte raka, då är den kör. Yeah! Boy! Go for the win! Det var inte illa att möta er två. Det var ju riktigt nice ändå. Nej, vi blev helt bortspolade. Ni var en stark utmanare verkligen. Lycka till nästa battle. Tack så mycket. Så nästa, vi möter Meloni och Alistair. Det är Alistair i eld, va? Så det är eld och is. Eld och is. Dangerous, måste jag säga. Men det är bra.
Hörni, vi gör så här. Det här var ju en roligt, det var som utmaning så här. Det var ju asspännande, måste jag säga. Så vi gör så här, jag bygger upp ett team, bygger vidare lite i ordning här. Och sen så tar vi vidare och vinner den turneringen. I nästa avsnitt, det blir bananas. Let's go gamers! Tack så mycket, nästa gång, jag sa då. Hej då!